Hur känns det? För jävligt. Ja. Hade du kul i år? För jävligt. Alltså, bra. Var det? Ja, det var det. Ja. Jag visar min bra sida. Är du fin? Nej. Du gör ett fel håll kanske om du vill visa. Nej, det är andra sidan. Nej, det är min bra sida. Är det? Ja. Med tussen. Mm. Fin. Mm. Hur är du idag då? Ska jag hänga med en massa killar. Gör det? Ja. Någon särskild? Ja, inte dig i alla fall. Det var inte jag menar heller. Nej. Jag tänker inte säga någon namn för vi har väl sårade som tittar på. Är många som tittar på nu? Ja, det är små. Nej. Det är live. Ja. Ja. Jag tänker inte vara med på film längre. Vad sitter du och väntar på nu då? De ska peta bort polypen. Så. Ska vi visa polypen då? Nej. Jo. Nej, det kan jag inte göra. Varför inte det? För det är bandage. Du får skämt. Det är en massa tittare nu. Du kan inte vara sur. Fuck you. Fuck you all.